de är så lyckliga i den där reklamen för tuggummi där de dansar. Jag vet att vi också kommer att bli lyckliga, förlova oss, på skvallersidorna. Jag ska tala ut om mitt liv. Är jag Madonna eller Medusa? Har jag stora ormar istället för hår? Jag kanske förvandlar dig till sten om du kommer för nära. Vi kommer att åka på underbara semestrar. Jag bara vet det. Du ser så bra ut på fotot. Det är den underligaste av världar. Jag önskar att jag var 14 så att jag kunde säga så. Idag var dagen när jag förlorade förståndet. Ja, jag vill gärna bli omkullpratad, sönderhaskad och galen. Yes, det låter bra. Smula sönder mig, sätt ihop mig, klistra. Kvitto på det. Jag ska bli 14 så att jag inte kan analysera det. Eller vänta, jag ska bli Anna Enin. Jag ska bli bonus, uppdatering, kromosomer och gener. Jag ska bli mamma, eller aldrig. Jag ska bli Stockholm, eller aldrig. Jag ska bli landskapet. Åkrar och ängar. Vidsträckt är jag. Kullar och dalar. 8,50 har du tillbaka där. Ska bli ett hårstrå på din axel. Ska bli din. Jag bara vet det. Är du dominant eller dominerar jag din värld? Vill du ha kvitto på det? Eller är jag din? Jag ska bli din. Jag ska bli eld, krut, brinnande undantag. Ska bli din. Jag bara vet det. Har du börjat knarka? Nej då, jag är bara lite kär och hyllad i årtusenden. Du ska se mitt ansikte på pelarna av sten. Är jag inte ganska lugn i det här? Måste det alltid bli en kris? Ge mig 1000 kilo dansk ost. Per Törns grodlika kinder och en sommaräng. Tack, jag ska bli Madonna, Napoleon, Afrodite. Vem ska du bli? Jag ska bli allt utom mig själv. Eller jag menar, jag ska bli mer mig själv. Eller jag menar, min pappa kommer att säga att du ser gammal ut. Och min mamma kommer att säga att du är stilig och verkar snäll. Jag bara vet det. Vi kommer att ha filmkvällar också. Som vanliga människor. Fast i Stockholm. Jag kommer att bli cement. Eller påskliljor. Daffodils. Jag ska börja tugga tuggummi och dansa. Är du ledig? Är du öppen? Hur mycket tål du? Who's your daddy? Jag vill ta ut 400 kronor, går det bra? Jag vill ta ut 500 kronor i 100-lappar. Jag ska ha det här till extrapris, det stod i bladet. Jag vill ha dig på golvet, naken vid mina skor. Mm, jag tar det på summan, tack.